Hej allesammans och välkomna till dagens video. Det här är en klassisk wish haul. Och jag har beställt massa grejer till Halloween. En del kommer jag använda i Lux, en del kommer jag använda i mina privata grejer. Jag ska sminka två tjejer snart och, eller två vänner egentligen. Och jag ska använda lite grejer ur det här. Och som ni ser har jag en helt enorm hög, jag vet inte om ni ser, upp med paket. Och jag har öppnat alla bara för att dubbelkolla så att allting har kommit, och allting har inte riktigt kommit. Det jag också vill säga är att den här videon är i samarbete med Wish. Jag har också fått en sida med länkar som jag länkar här nere, där ni får 20% på en jäklans massa grejer. Och de här grejerna är som sagt till Halloween, och jag har som sagt inte riktigt fått allting, så att alla mina tankar har inte riktigt gått hem. Men jag tänkte att vi skulle göra en klassisk Wish haul med det här. Och jag vet att en del människor är så här: åh, beställ inte från Wish och så, Kina, åh, inte så bra. Men sanningen är att när det kommer till framförallt Halloween-saker, så är det mesta som du köper på internet från Kina i alla fall. Så jag har inget problem med det. Ni får tycka vad ni vill, lämna arga kommentarer om ni vill, men det här är en wish haul. Nu kör vi igång! Som ni ser har jag jättemånga paket, och jag har bara öppnat dem. Jag har inte tittat på någonting, inte tagit ut någonting förutom en grej som jag var tvungen att dubbelkolla för att jag ska ha det redan imorgon. Så att annars behövde jag köpa en annan grej, men jag kommer till det. Det första är, nu ska vi se här, jag ska försöka att inte visa min adress, annars får jag väl blurra. Det här är okej, så när jag beställde jag några olika, och jag tror bara att jag har fått en sån här. Jag kommer få dubbelkolla mot min lista sen. Det här är en gemgrej som man kan sätta i håret så här. Och jag hade tänkt att använda den här för att jag hade tänkt att göra en mermaid. Nu har jag bestämt mig för att scrappa den idén, men den kommer säkert till användningen då. Och jag använder till jättemycket olika saker, och den sitter liksom på en klisterremsa. Men det finns väl egentligen ingenting som stoppar den att, gud, det kliar här vid min näsa precis. Åh, gud! Det finns väl egentligen ingenting som stoppar den att klippa sönder de här och använda dem separat. Men superkul, den är jag taggad på. Sedan har jag beställt några olika såna här paketen. Här var en av de sakerna som jag testade då, för att jag ska använda de här redan imorgon. När jag spelar in det här då, gud vad det kliar med min näsa. Så jag var tvungen att bara tjuvkika för att kolla om jag behövde beställa. Det här är ett paket med små svampar, med 8 stycken mer bestämt, såna här sminksvampar. Och det är helt enkelt för att en del av sminket som jag ska göra framförallt till andra människor är, vill inte använda en vanlig beauty blender, för det första är de dyra, och sen vill jag inte använda samma på olika personer, och det blir också fet smink, vattenfast smink och sånt här. Och då vill jag ha lite billigare varianter, så det här är alltså, de känns väldigt mjuka måste jag säga. Så det här är alltså väldigt väldigt billiga sminksvampar som jag är verkligen behövde överlag när jag håller på med SFX smink eller så. Här är någonting som jag har taggat på, och jag vet vad det är bara av att jag har kikat i vilken färg det var, och det här är en peruk. Och jag är löjligt taggad, jag har inte tagit upp den ur förpackningen mer än att titta då vilken färg det var. Så jag har inte tagit upp den ur den här, jag tänkte att vi skulle göra det. Det kom med en sån här liten wig cap, vilket är nice. Nu ska vi se vad jag ska lägga allting. Men jag vill bara se ungefär hur den här peruken känns. Åh! Oh, den känns tjock och bra. Riktigt nice. Det är en sån, det är inte en lace front, så att den kommer inte se perfekt ut, men det är okej för mig. Det är ändå Halloween så. Men den känns väldigt lyxig och tjock, och det är också såna här riktiga klämmor i den, så att den kan sitta snyggt på huvudet. Så den där kommer jag faktiskt, det här är planen att jag ska använda till min egen Halloween utstyrsel på Halloween. Men jag kommer inte ta upp perukerna, för det kommer någon mer peruk. Mer än så, utan det får ni hålla utkik på min Instagram, där ska jag försöka lägga ut allting. Och när jag sminkar andra människor så ska jag försöka att, jag ska lägga in wigcappen. Så ska jag försöka lägga ut när jag sminkar dem. Nu ska vi se här vad jag ska lägga alla grejer, det här är så himla standard när man haular saker. Sedan har jag här, ingen aning vad detta är. Det här var en liten chansning för att jag tyckte att det såg intressant ut. Jag tror att från början är tanken, det var någon annan som hade gjort en haul som jag tittade på. Från början tror jag att det är tanken att göra någonting annat, men det här är, jag vet inte om ni ser, stenciler med utklippta grejer. Så att man kan, jag tror att det är gjort lite mer för typ, vad heter det, airbrush smink, att man då kan sminka lite enklare med airbrush. Jag ska visa en annan. Men jag tänkte att man kunde använda de här som kanske eventuella stenciler, om man vill göra här en annan typ av krona till exempel, om man till exempel ville måla någonting på ansiktet och så.
Framförallt så tänkte jag på det här när jag håller på lite med kidsen. Jag har ju syskonbarn och sådär som gärna blir sminkade. Och de är inte så duktiga på att sitta still. Så jag vet inte hur, egentligen hur smidigt det är. Men det är 7 stycken olika och i ett litet set. Och jag är faktiskt riktigt taggad på att det här kan bli bra. Det är, i det här setet, jag tror att jag beställt 2 sådana här set och ett har inte kommit än. Så är det lite olika. Det här var med kronor och sånt, så nu har jag beställt den med blommor och sånt. Om man någon gång vill fuska lite. Just det, här kan vi göra en liten klump. Jag försökte att sortera ut dem lite. I de här 5 så är det lösa fransar. Jag brukar inte överlag använda fransar från Wish, men vi ska se här. Här är ett par. Det är för att jag ska sätta glitter på några, jag ska måla några, färga några, och det känns lite onödigt att förstöra ett par dyra fransar. Så jag köpte några, och så köpte jag inte de allra billigaste, utan jag ville att de skulle ha lite liksom kvalitet i sig. Så där var ett par. Här var en som jag inte ens hade öppnat än alls, nu ska vi se. Det här såg ju också bra ut, lite mer volumen. Som sagt, de här är tanken att jag ska använda då till olika halloweensminkningar då. De där var väldigt lika de första, lite mer wind out. Och jag tog inte de billigaste som sagt. Oj, de där var dramatiska. Verkligen nice. Utan jag tänkte att jag skulle använda, oj, de där var långa. Nej men då, så att man har lite mer. Och sen valde jag såna här som var extra täta, så att man faktiskt kan fästa saker. Några hade jag tänkt att fästa så att det ser ut lite som frost, och andra hade jag tänkt med lite glitter. En av tjejerna som jag ska sminka ska vara Poison Ivy, och hon ska ha typ löv fastklistrade på dem. Ni kommer få se om jag hinner, och vi tar foton och så, så ska jag försöka lägga på min story i alla fall. Men där i alla fall har jag några fransar, och de var nice. Då har jag det här, just det, den här kom idag. Och det här var någonting som jag bara, gud, hoppas att den här kommer. För de här är så dyra att köpa. För jag tänkte då, jag får gå ner till prutmakaren och bara köpa en. Det här är en sån här en människa. Det här är ett huvud. Jag vet inte exakt vad man kallar det. Jag tror att den här egentligen såldes för att göra typ, alltså öva och göra frans extensions på. Men jag ska använda det här till att göra molds. Och då kan man göra molds som fungerar precis till mitt ansikte. Men de typen av såna här mold som jag ska göra till mig behövs bara på ett ungefär. Så jag behöver bara ett ansikte att göra dem på som de kan torka på. Så det här är alltså en sån här, vad heter det, människa helt enkelt. Så här planerar jag att göra, framförallt det är en vad ska man säga, en piece. Jag ska göra Frankensteins monster på en av kararna. Och jag behöver göra en mold för liksom pannan. Och då tänkte jag att en sån här var perfekt. Så det ska jag faktiskt göra ikväll, så att det är färdigt, för det tar lite tid innan det torkar. Så den var jag väldigt taggad på, och också lite orolig över att den inte skulle komma. Men det har den gjort. Här har jag någonting helt annat. Är det här bold caps kanske? Jag var lite osäker, eller wig caps. Jag var lite osäker på om det skulle ingå i... Men gud, vad är det för något? Jag måste nog ta av en. Nej, men att det skulle ingå då i... Men gud. Det här är ju strumpor. Det här är strumpor. Det här är inte vad jag har beställt, eller? Har jag haft någon tanke? När jag beställde allt det här så hade jag en tanke med allting, men en del kanske har försvunnit. Den här kan jag använda till mermaid look i alla fall. De här med hål i. Men alltså det här är ju strumpor. Så jag får se, jag kanske har en tanke. Jag har liksom skrivit ner mina tankar. Men det här var strumpor, eller så har jag fått fel. Det händer ju från Wish, om man säger så. Spännande, spännande. Vad har vi mer? Det här är någonting mjukt. Ja, det här är en liten väska som jag tänkte förvara mina SFX-grejer i. Och det är som en liten bara... Alltså, här tänkte jag ha, för jag ska åka iväg lite med en del av SFX-grejerna. Och det här är, jag vill inte lägga alla latex och blod och sånt i min makeup-kit. Så jag behövde en liten extra väska för just SFX-en som ska med. Och jag ska ju bara göra det här på mina vänner. Eller bekanta i alla fall. Så att det inte är så att det är ett betalt jobb eller sådär. Men bara så ni vet. Men ja, en liten väska som jag tänkte att jag verkligen behövde för att lägga alla de här grejerna i som jag ska ha med mig liksom. Snyggt. Ska vi se här vad vi har. Just det här är till en look som jag tänker göra. Och för att jag vill ha en simla bad. Det här är en väska. Det här är en sån här, vad heter det, magväska.
Hoppas att dragkedjan är bra. Jo då, helt okej. Okay. Oj, den är bara lite vikt nu. Åh oh, nej. Den är i fejkläder. Det känner man också på plastlukten. Och tanken är att jag ska ha den då, ni vet, så här runt omkring. Det kan jag även använda efter Halloween. Men tanken är, alltså nu har allting blivit lite konstigt i mitt liv eftersom jag ska byta jobb precis. Så jag vet inte hur många Halloween-looks jag kommer göra till kanalen. Men det här är i alla fall tänkt till en specifik karaktär. Så där får ni se. Men jag tyckte bara också att den här var så himla söt. Jag stod och valde mellan några olika. Bara för att jag tänkte att jag faktiskt skulle använda dem även efteråt. Men den här tyckte jag var fin. Så den kommer jag säkert att använda efteråt. Men det är en liten biker chick som ni kommer få se. Det här var också det som jag har öppnat, testat och sett. För att jag ska vara Maleficent. Och det här är alltså en sån här cap. Det är alltså ett huvud. Den här ska jag sätta upp någonting och sprätta upp nu. Men det här är en sån Maleficent hatt. Jättebillig på Wish. Känns jättebra, kvalitet känns jättebra. Jag ska bara staffa upp den här lite så att den går rakt upp. Men det ska jag försöka hinna till kanalen. Det kanske redan har spelat in när ni gör det här. Men jag har redan testat den på mitt huvud och den passade perfekt. Jag tror jag måste bara klippa ut lite vid öronen. Jag vet inte riktigt hur jag ska höra annars. Men det var en av de grejerna som är till en look. Och jag hoppas verkligen att jag hinner göra Maleficent. Annars så får jag väl spara den till nästa år. Nu ska vi se vad vi ska börja lägga alla grejerna, ni vet, när man börjar bygga hög här. Sedan så är det någonting. Just det. Det här är också då till en av dem. Jag ska göra isprinsessa på en av tjejerna. Och det här är som ett litet tool, en liten tray som man kan hälla ut alla stenarna på. Ett sånt litet dotting tool som man kan plocka upp dem och sätta. Och det är massa olika rhinestones i alla möjliga. Och de som jag inte använder nu vid Halloween kommer jag att använda sen. För att jag älskar ju rhinestones, jag tycker det är så himla fint. Så det har jag, det har jag beställt. Sedan är det en peruk. Den här fick jag så tidigt. Den här kom bara på några dagar, kommer jag ihåg. Så att den här har jag inte tittat på jättelänge och jag bara tittade på färgen. Det här är, som ni ser, en rainbow peruk. Undrar hur den ser ut också. Den är samma som den. Ingen lace front, jag beställde inte det. Men en ganska fin inre grej så att man kan sätta den ordentligt. Den här ser jättefin ut. Den här kanske jag lånar ut om det känns som att den kommer fixa det till... den här känns inte lika tjock som den lila, men ändå bra. Nej, men om du fixar det till en mermaid look. Det är i och för sig till en photoshoot. Så vi får se, även där ingick det en wig cap. Gud vilka fina peruker. Jag äger ju typ inga peruker. Eller jag gör inte det, punkt. Och jag har alltid bara köpt såna här jättebilliga på typ leksaksaffären liksom. Eller partaj liksom. Så jag är taggad på att testa någonting som har kanske lite mer kvalitet. Sedan, just det, den här var inlindad i en himlas massa, så jag var tvungen att titta vad det var. Det här är fake blod. Jag vet att man kanske inte alltid vet vad det är i Kina-grejer, men den här är till mig själv. Kommer jag bara använda den på mig, och jag ville testa hur den var. Det här är vanligt fake blod, inte scab blood eller så, utan det är ett vanligt rinnande blod som jag ska använda till lite look, tänkte jag. Sedan har jag en till peruk. Och det här är till Poison Ivy, ja, precis. Så den här ska jag inte använda även om jag kommer få tillbaka den sen. Och det är kanon. Det här är en nej! Wow, det var inte det. Det här är något helt annat. Och den här kommer jag nog inte hinna. Det är bara att inse det. Jag tror jag ska ta ut den ur den här. Undrar om den går att stoppa tillbaka då. Jag tror att ni kommer känna igen den när jag vecklar ut den. Men det här är, om ni inte ser det. Alltså hjärterdam. Alltså vad heter det? Alltså från, gud vad heter det ens nu? Ja men ni vet, drottningen gud det står helt stilla nu. Drottningen i Alice i Underlandet tänkte jag göra en jättelook som jag har köpt kläder till och allting. Men jag vet inte hur jag ska hinna den för den kommer ta tid. Men annars som sagt så får vi lägga det på hög och spara det till ett annat tillfälle. Bara för att det bara är Halloween en gång om året så kan man fortfarande göra looks. Resten utav året, eller hur? För Instagram or so. Ni gillar ju det. Så att denna fick jag där och det är också en ballcap till. Det känns som att det är ett ganska genomgående tema. Att det är en ballcap till. Nej, wig cap heter det, sorry. Sorry. Nu ska vi se, jag ska bara ploppa i han här igen. Så att han vet var han är någonstans. Men den var jättefin också, taggad på det. Det börjar bli en hög här under mig nu. Sedan är det, just det,
Den här beställde jag utom tänka mig för. Så här i efterhand lite korkat. För att det här är kaninöron. Men jag ska ju sminka. Alltså jag ska göra en kaninsminkning tänkte jag. Men jag ska ju sminka ögonen. Så det här är alltså en så här. Förstår ni? Så man kan göra typ lite lux med. Lite porrig kanin typ. Men jag ska ju sminka ögonen. Så jag vet inte om jag ska göra någon typ av murder bunny typ. Men jag vet i alla fall att de här har varit lite populära tidigare. Brukar finnas och köpa lite här och var. Men jag funderar på att göra en killer bunny i alla fall. Så vi får se lite vad det blir. Jag kan som sagt inte lova så mycket för att det har hänt så mycket i livet. Men jag vill i alla fall. Sedan är det ett paket till med svampar. Jag helgraderade mig ifall att det var så att ett av dem inte skulle komma. Nu kom båda, så det var ett paket till med svampar. Här i är det... Oh! De här hade jag typ glömt. Det här är ett par... ni ska se. Jag ska ta ut dem i plasten. Spännerna får ligga kvar. Det här är alltså... horn. Ser ni? Det kan vara både till typ en ren, eller till någonting, alltså något creature liksom. De här ser faktiskt riktigt nice ut. Jag hade nog tänkt att göra något lite så här, något blodtörstande odjur av något slag. Men vi får se lite vad det blir, men jag tyckte den här var cool i alla fall. Att ha. Alltså, tror ni? Jag får böja mig ner lite, men fett ändå. Fett, fett. Den lägger jag här nu då, för nu börjar det bli fullt här. Oj, nu la jag någonting på marken. Åh, hej. Jag har gjort någonting. Jag frågade er på Instagram. Om jag beställer från Wish nu, vad har ni velat se? Och var det någonting som ni frågade om mycket, så var det krämsmink. Jag vet att man inte vet vad som kommer när man beställer smink från Wish. Jag vet det och jag vill säga det att ni kan inte veta det. Men jag beställde inte bara en sån här utan två. Det här är krämsmink. Lite mindre än vad jag trodde den skulle vara. Och de här, jag tror att de här är exakt likadana. Jag såg det igenom. Så att, ja. Alltså jag beställde från två olika och tänkte att jag kanske, för de var inte lika på bilden. Men de kom i alla fall exakt likadana. Så jag har två stycken sådana här. Jag rekommenderar inte er nödvändigtvis att beställa just sminket så här. För att ni, man vet inte vad det är i. Men ärligt talat så vet ni inte vad det är i grejerna från Partaj och sånt heller. Så you do you boo. Var försiktiga vad ni än använder. Det tycker jag är viktigast. Men jag har beställt två stycken sådana krämskuggor. Bli inte arga på mig. Sedan har jag beställt någonting mer. Just det. Här är lite penslar. Och som ni ser här nu strax så är det här inte sminkspenslar. Utan det här är... massa små, små, små detaljpenslar. Och det här beställde jag just för att jag ska kunna använda dem med krämskuggor, vattenfast, blodet, vaxet som tyvärr inte har kommit. Och så för att, ja, så att jag kan, det här är liksom SFX-penslar som jag inte kommer använda när jag gör mitt vanliga smink. Utan för detaljarbete när jag ska göra SFX-smink. Jag tror att jag har gjort, ja precis, jag beställde ett kit till bara random, några ganska billiga. Jag ska se hur de känns. Jag tar bara upp en här. Ja just det, men de känns ganska bra faktiskt. Nej men så att jag, som jag kan stina och hålla på och leva loppan med utan att känna att de liksom, åh jag får sönder mina dyra fina penslar. Och jag har använt penslar från Wish förut och varit jättenöjd. Så att, ja, jag tänkte att det var nice i alla fall. Och just det här var tanken, det här är tre stycken såna här, från början tror jag att det är mask spatulas typ, alltså det är silikon såna här som man kan applicera saker med. Jag hade tänkt att använda de här med latexet, eller latexet och vaxet, och det kanske jag fortfarande kommer göra, men annars kommer jag väl kanske använda dem som, alltså, ja men maskverktyg helt enkelt, för att jag tyckte att det var nice, men jag behövde lite mer, vad ska man säga, lite verktyg som inte nödvändigtvis är rädda för att gå sönder om jag gör dumma saker med SFX-et. Det är samma sak att jag kan behöva någon sån här verktyg när jag ska hålla på och göra de här moldsen då på dockan. Och det sista paketet, nej det är ett här, vi kan ta det här först. Det här är också bara till mig själv. Och jag vet, det här är painting colors för kroppen. Det här är inte gjort för ansiktet utan det här är gjort för kroppen, så man får vara lite försiktig. Jag vet inte varför det inte är till ansiktet, men det är alltså kroppsfärger och jag tänkte nämligen att jag skulle använda dem så att jag inte använder min jättedyra färg på ansiktet eller kroppen när jag gör typ hela kroppen liksom. Så det här är krämfärger och det fanns en himlans massa grejer, men det står i alla fall att de är gjorda i Tyskland, men alltså det vet man ju inte säkert.
Men det har jag i alla fall köpt. Och sedan, åh just det. Sedan så har jag också köpt, det här är en glitter paste. Och den här ska jag använda då, tänkte jag, till två olika looks. Mermaid looken som jag pratade om och isprinsessan. Det här är liksom gelé med massa glitter i, som jag tänkte ha i håret och sånt, för att det verkligen ska stanna. Så att där får man vara lite försiktig återigen med att inte få glitter och sånt i ögonen. För att det kanske inte är cosmetic glitter liksom, graded glitter. Men kul till typ håret och sånt. Whoop, nu la jag den på marken nästan. Men det var allting. Det är lite saker som faktiskt inte har kommit än, tittade jag nu i appen. Och det är bland annat såna här gem hist. Alltså jag har lite liknande, vänta, jag ska vända mig om och hämta åt er. Typ såna här historier liksom med glittergrejer. Det beställde jag flera stycken, de har inte kommit än. Men väldigt, väldigt taggad. De är lite lik de här som satt i håret, men då till ansiktet då. Sedan saknar jag något par fransar, det är ingen panik. Jag beställde flera för att jag skulle ha. Och att jag kanske skulle kunna förstöra ett om jag råkade och så. Jag saknar ett paket med bold caps, såna här då som man sätter i håret då, under, eller inte, jo, bald caps ja, för att göra så att håret inte syns alls, så man kan latexa fast liksom. Jag saknar lite såna. Jag saknar, nu ska vi se här. Jag saknar en peruk fortfarande, en till sån här variant saknar jag. Jag saknar vax och lite så, men överlag så har allting kommit och nu är det ingenting längre som jag saknar som kan förstöra Halloween-looksen. Framförallt inte de som jag ska göra på andra människor. Woo! Vilken wish haul. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Hoppas att ni tyckte det var kul att höra lite om Wish igen. Det är ju som sagt ingen tull eller så från Wish längre, utan det är precis som vanligt beställa från Wish i appen. Och det kommer, det kostar ingenting extra, utan det är det som du betalar i appen. Glöm inte bort min rabattkod om ni handlar på Wish. Jag länkar länken och det här nere. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa.